Jag kan spela fyra ackord nu. Slå den du. Som ni har väntat, som ni har tjatat, reddit.com/r/johanpanna/r där vi ska hänga idag. Jag har fått 1000 DMs om att ni vill att jag ska checka in era inlägg och grejer, men jag har som sagt inte haft tid. Nu kör vi. Okej, vad är det här? Big panna liknar mig big brain. Det är någonting jag kan stå bakom faktiskt. Undrar varför. Vinna splash och få 50 000 kronor. Nej. Reagera på splash och tjäna 50 000 kronor. Ja. Om jag hade fått 50 000 spänn på den här splash-reaktionen, då hade jag tjänat 1 000 000 kronor på mina YouTube-views den här månaden typ. Alltså fresh cut. Det här är jag. Nej. När jag klipper mig. När jag äntligen klipper mig. Rare. Ja, det där är legit sant. Det där är rare. Det här är en rare bild. Uppåt om Johan ska göra Arvingarna. Okej, då ska vi se. Arvingarna, det är de här BTS va? Eller vem? Det är väl det typ. Jag trodde aldrig det här om mig va? Där har vi det ja. Där har vi ett C. Low-key. Low-key då? Nej. Denna veckan så har jag smygkollat lite och jag har sett att det är många, många brudar. Okej. Tänk ändå vilken progress jag har gjort. Nu är inte den här stämt. Men det funkar, det funkar. Men jag kan spela. Jag tror att det här är ackorden till Despacito, vänta. Despacito. Haracaracola carin Despacito. Karkala pura bana Despacito. Karkala kola para Despacito. Ha? Ha? Alltså när jag lärde mig det fjärde ackordet, cred till Mattias alltså. Han som sa bara, gör e-moll så här. Ja. Det var då jag blev en riktig jävla gitarrlägge. Jag kan bara fyra ackord. Men, när jag lärde mig de fyra ackorden, då blev jag en gitarrmogul. Ah! Det här är en riktig jävla collab. För då tar vi Mattes favoritpålägg och som är jävligt gott. Det jag kan säga så här, vilket annat pålägg du tror att du gillar, kaviar, knäckebröd, pålägg. Alltså jag är så såsig i huvudet. Prickig korv, paprika. Vad det än är, ha på, kommer slå det. Så det går bara att köpa i Norge också. Men det här ska vi fan se till att göra för fan. I mean all that, but I'm happy for you. Or sorry that happened. Jag vet inte. Nej, jag ska faktiskt läsa det här nu. Riktigt nice text faktiskt. A. Ja. Is for. Åh, ja det är en sån. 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 Okej, det här kommer vara nice. A. Is for. Åh, helvete. B. Is for. Baby, it kills me. C. Is for. Times. D. Is for. Döda hela världen. E. Is for. Inte jag i fokus nu. F. Is for. Kejo. Therese Lindgren. G. Jag står fortfarande bakom det här. Fuck Therese Lindgren. Fuck Kejo. Is for. Gissa youtuber. H. Is for. Honungsbulle. I. Is for. Ingen jävla stockholmare. J. Is for. Jag vet inte. K. Is for. Kan inte vi göra det. L. Is for. Bra. Laila fint. M. Is for. Matte kära Ebbin. N. Is for. Nice, men jävlar vad onödigt. O. Varför har du den här videon? What the fuck? Jag vet inte om den har blivit viral på typ TikTok eller någonting, men jag har fått den videon skickad till mig nu det senaste massa gånger. Alltså vad fan? P is for. Post Malone Rasmusson. Q. Q is for. Q&A. R is for. Räcker det ens, Jakob? S is for. Sluta simpa. Inga simps i mina för. Oh my god, jag är ju helt jävla blek jämfört med det där. Jag ser ju svinnice ut där. Okej, svinnice är väl att ta i kanske. Jag ser ut som ett svin, rättare sagt. Solbränt svin i alla fall. Nu ser jag ju helt jävla sjuk ut. Varje gång jag vaknar, kollar mig själv i spegeln, så tror jag att jag har dött och blivit en mumie och vaknat upp igen och kollat mig själv i spegeln. Alltså. T is for. Trumman. U is for. Usch, usch, bort. V is for. Varför håller du tacobröd? W
W is for... What the fuck? What the... X is for... X tested them. Y is for... You got a house of the dirt. Den här personen som gjorde det här är verkligen en riktig King Kong. Z is for... Som var in på dig så här, för jag var lite för aggressiv. Du som har gjort den här... Big shoutout till Uresu... Urelu... Vad fan? Ursula Bell 17 days. Shoutout till dig, Ursula Bell 17 days. King är du. Det här är en riktig Johan och Matte King Kong, som vi brukar kalla våra fans. King Kong är ni, kingen är ni. Det där är en riktig kingen. Jag uppskattar det som fan. Stockholmare berättar hemligheter part 2. När jag hackar lök har jag ju stora simglasögon på mig, brukar jag ha. Och knäcker bra i munnen för att... Ja, det vet jag inte. Ja, men jag kollar på Bullybumpa varje lördag. Jag simpar för Mattes mors. Och jag för Johan. Ej, va? Jag stannar på att Lollo... Jag trodde det här skulle vara en sån här off-topic-inlägg. Mattes mors. Och jag för Johan. Jag har ändrat reglerna nu. Man får simpa, men bara om man vågar... Man får simpa, men bara om man säger det så här i en intervju. Här har vi den här videon, jag vet vad det är, men den är nice. Går runt vid vår lokala område och bara spela musik för invånarna liksom. En riktig good guy är jag. Man kan kalla mig en filantrop. Vet du va? 10 000 likes så berättar vi vad trumman är. Vad är det med dig så? Nej, det där är klipp. Nej, vänta. Tvåring. Vad är det med dig som skjuter sig 10 000 likes? Du kommer aldrig få 10 000 likes! Nej, Mattias! Nej, vad är det du har sagt? Okej, jag tar bort min like. Det kan jag ju säga direkt, så. Känner ni, vad är det här? Ah! Ja, det är samma musik. Vad du skriver där? Ja, här är ju videon. Här är ju videon. Får du skriva där? Du ska skriva exakt lika bra som jag gör det. Annars är det ju... Kommer behöva gå om skum. Ja, det är från det. Kolla! Om du sparar så är det nice, men jävlar vad onödigt. Det sparas. Fucking du är med han då. Hej! Alltså, det är så timing. Han sitter och lallar och jag sitter liksom och bara skriver, gör uppgiften. Anton sitter och apar sig. Och har sig. Och inga konsekvenser. Så drar han ut min laddare och ingenting av det jag... Vad gör jag? Ingenting av det jag gjorde sparades. Så jag blir lite sur. Ja, jag blir lite sur. Kasta ner datorn på golvet. Det är så man får göra ibland. Så kommer han. Hej! Alltså, så får jag all skit. Okej, okay, vänta lite. Det har gått för långt med Among Us nu. Vi vill ha Reddit-video. Okej, okay, jag slutar med Among Us då. Jag slutar med Among Us. Så. Nu blir det ingen mer Among Us. Tack för dig. Blir det ingen Among Us? Det blir ingen Among Us alltså. Det blir inte det. Tyvärr, men det blir ingen mer Among Us. Jag är ledsen. Synd.